Hjertelig velkommen, kjære venner ifrån Sverige. Kao domaćini u ime svih naših radnika, pozdravljam vas. Som chef för sjukhuset och ansvarig för alla anställda så är ni hjärtligt välkomna. I želim da ovu našu kuću prihvatite kao svoju kuću, da se osjećate kao domaćini. Jag önskar att ni uppfattar den här välkomsten som en hjärtlig välkomst, att ni känner det som hemma här. Zahvaljujem se našem Rotary klubu koji je uspostavio tu kontakt saradnju sa vama da budemo danas zajedno ovde na ovom našem terenu. Jag har också ett tack till våra lokala Rotary klubb som tillsammans med er har ordnat den här sammankomsten så att vi får möjlighet att vara tillsammans. Nadam se da će ovo da bude početak našeg saradnje i našeg druženja i daljih viđevanja. Jag hoppas att det ska bli en bra början till våra fortsatta samarbeten och fortsatta treffar och fortsatt sällskap. Unapred hvala što ste imali osjećaja i uputili i tu pomoć koja će nam doći septembra meseca za jedno od dobrih i velikih odelenja za pedijatriju. Tackar också för att ni har lämnat in ansökan och att det här löper på och att vi så småningom ska få det stöd som ni som vjetnosvärt har bidragit med. Pokušat ćemo da uz mali koktel i dobrodošlicu prezentiramo vam i grad Ćupriju i našu bolnicu, našu zdravstvenu ustanovu. Vi kommer nu alltså under lite lättare former med lite mat och tilltugg att presentera inte bara sjukhuset utan Ćupriju som stad. Sad će da dođu naše osoblje da vas posluži, a sad ćete prvo vidjeti naš grad, a posle toga i neke... Ja talar svenska, Slavko översätter. Ona će na švedski, da se ne može sa engleskom, pa ću ja da prevedem. Ett stort tack för att jag har fått komma hit. Och vi ser mycket fram emot det här besöket. Mnogo hvala što ste nam pustili da dođemo ovde i mnogo gledamo, u stvari mnogo očekamo od ovog našeg sastanka. Och vi hoppas kunna vara till stor hjälp och det blir mycket lättare nu när vi har sett vad vi hjälper till med så vi kan prata och berätta om detta hemma i Sverige. I naša je stvarna želja da uspemo da pomognemo zato što mi to stvarno volimo i bit će nam mnogo lakše sad kad se upoznamo i vidimo kakvi su uslovi ovde. Och vi är väldigt glada för vår vänklubb vi har här nere också och kunna ha fortsatt arbete med dem. Tack så mycket. Drago nam je što ima ovaj naš prijateljski klub ovde i da snagamo našu stanju. Tack. Mnogo hvala. Kardiologiska läkare och ytterligare någonting som jag glömde bort namnet på, som ni förstod. Gastroenterologije, neurologije, ne lečimo samo decu sa teritorija opštine Ćuprija, već to je otprilike region od oko 300.000 stanovnika. Deci na toj teritoriji pružano zdravstveno usluge. I sad, sjukhuset har ju då bara den här delen som Ćuprija som upptagit som Rotary, så det är ett stort sjukhus. Alltså är det ett stort territorium att täcka. Det är frågan om ungefär 300 000 barn som ligger på deras ansvar. Godišnje imamo oko 2000, 1600 do 2000 ležećih pacijenata, a obavi se negde od 10 do 13.000 pregleda. Moram se vani i år, ungefär 1600 od 2000 pacijenter som da er på sjukhuset i olika omganger, og ungefär 3000-4000 olika typer av andre aktiviteter som tenker å prøve. I čemu služba radi 24 sata i pored osnovnih pedijatrijskih pregleda svaka subspecijalistička služba
dodatno pruža usluge u okviru svoje specijalnosti. Tako da su to obuhvaćene razne dijagnostičke procedure, ultrazvučni pregledi i imamo veliki broj pacijenata sa ove teritorije i imamo odličnu saradnju sa tercijarnim ustanovama iz Beograda. Savremenili fond postojeće opreme? Den utrustning som de har är kanske inte riktigt jättemodern och de försöker ju med all den möda som krävs att åstadkomma så bra resultat som möjligt med utrustningen som de har. Och det är klart att de försöker hela tiden att få hit nya och bättre apparaturer här och det kan vara kämpigt. Odlično saradnju ostvarujemo sa Rotary klubom u Ćupriji, koji nikad nije zaboravio našu decu u vreme praznika i uvek se nađe tu sa potrebnom donacijom, da ih obraduje. De har ett långvarigt samarbete med Ćuprija Morava Rotary Club och Rotary Club brukar finnas här på barnavdelningen. Det är olika typer av helger och olika typer av firanden, så att med olika typer av gåvor och stöd för att lätta upp stämningen på avdelningen. Još jednom vam se zahvaljujem na dolasku i želim vam prijatan boravak u našoj bolnici, odnosno u našem gradu i našoj zemlji. Tako jednom opet, mi imamo toga tid da koma hit i önskar en behagli vistelse här hos oss, både på sjukhuset och i staden. Antika är fritt. Kan du stanna när du ska in i rummet? Ja, jag tänkte det. Ona je radila isto ovako u bolnicu sa mentalnim pacijentama, ali sad kad je malo došlo u godine, ona je sad promijenila struku i sad radi sa malom decom, kuva ručak i priprema te stvari. Ona je udata za Dorije, što je loterijalist. Dobar, se zove Dorije Lövgren, on je naš sekretar, naš klub ove godine i on je udat sa šeficom na njega. Ja, arbetar som försäkringsmäklare. On ima njegovu sobstvenu firmu, on radi sa osiguranjima, znači ako je nekom treba nešto specijalno što se tiče osiguranja, on se sklopi ugovori sa raznim firmama i to mu je posao. Nešto što će biti za bolnicu i dečje odeljenje, jer svi smo mi najosjetljiviji na desu. Det här med samarbete återreklubbar emellan kan ju det ser lite speciellt, men allting börjar egentligen med ett enkelt samtal. Och det började med att vi pratade lite grann som människor emellan. Interaktivosti, stvorene su mogućnosti da naš medicinski centar, odnosno našu opštu bolnicu i dečje odeljenje, opremimo sa dva njima neophodna uređaja. I mi se na tome zahvalimo. Det här pratet som började lite försiktigt.